Vänster, höger, vilket är vilket? Fråga mig så svarar jag rätt. Vänster är vänster, höger är höger. Se på mig, visst var det lätt. Vänster, höger, vilket är vilket? Fråga mig så svarar jag rätt. Vänster är vänster, höger är höger. Se på mig, visst var det lätt. Visst var det lätt, barn. Lycka till i framtiden.